En båt som inte flyter är nice båt. Båtar som flyter är en annan sorts båtar. Jag samlar på sådana här. Vad är det för något då? Jag ska bara. Men Nej, fan, det fick jag. du måste ju ta här. Ja, kanske där. På sidan här har du. Så här, kolla. Ramlösa. Heter det Ramlösa eller Ramlösa? För jag frågar Björn Jonsson. Hur gör det man blir flygdyr? Jag tycker det är klart det är lite jobbigt. Och fan, min äldste son, min yngste som jag var plastikpanningfarsa. Då stod hon, vad heter det, med två, ja de är vuxna som är. Och så kom en av tjejerna. Jag känner igen mig, så det var en kille där på balkongen. Du går med mig. Nej, vad fan. Alltså. Ja, men jag vill, jag skiter. Jag vill fan ta softan. Vad ska jag göra? Gör så du glad. För då kan du få det bäst. Ja, nu lägger jag in 20. Men jag är säkert inte välkommen. Welcome här, Mr. Svansson. Jag ska bygga min hembrännningsfabrik här på Härden. Och sen ska jag tutta fyrborgar italienare. Ja. Vad tror du Hasse går på vägen? Han har så jäkla plats och det är som... Ja, skit. Jag säger så jävligt. Jag är förmodligen från Sweden, Nordwest Sweden. Vita satan. Jag